Uppgift nummer 18. Då börjar också delprov D. Och vi ska använda digital verktyg. Digitalt verktyg då. 18. En linje går igenom punkten 0 och 0 och 3 och 6,45. Okay. Kom ihåg att den här är ett tal. Inte tre tal, det är många som blir förvirrade. En annan linje här, ekvationen y är lika med 2,15 x plus 3. Visa att de är parallella. De är parallella när k sub 1 är lika med k sub 2. Om vi kallar k sub 1 är lika med 2,15, då letar vi efter k sub 2 som vi hoppas att vi får också 2,15. Så k sub 2 är lika med y sub 2 minus y sub 1 dividerar med x sub 2 minus x sub 1. Förändring i y. Vi har 0, 0 ändå så vi behöver inte tänka. Så har vi 6,45 dividerar med 3. Och det är, svår att väcka min räknare. 6,45 dividerat med 3. Så får vi 2,15. Då har vi visat redan att K1 är lika med K2 som är 2,15.